Med mig har jag som sagt Håkan Nilsson här från Porsche Sverige. Jag försökte förmedla när jag gick in här att det här, i en sån här anläggning får man verkligen the full Porsche experience. Tycker du att man kan få det även om man köper en begagnad Porsche? Definitivt. Mm. Att jobba med begagnat är jätteviktigt för oss på Porsche. Mm. Vi har oftast mindre tillgång på nya bilar än vad efterfrågan är. Just det. Så väldigt många kommer, första kontakten är ju genom ett begagnat köp. Och här jobbar vi då med en garanti som heter Porsche Approved. Mm. Som sträcker sig upp till att bilen är 15 år gammal. Just. Och det är faktiskt någonting som om man äger en begagnad Porsche så kan man ju välja att köpa till den garantin utan att man byter bil egentligen. Ja, det är ju väldigt bra. Det är ganska unikt i branschen. Och ja, det här verkligen. Är återigen för att vi vill liksom få in kunderna och känna äkta Porsche-känslan som sagt. På. Och det är ju här på Porsche Center som de riktiga Porsche-experterna finns också. Eller vad säger du? Oh ja, definitivt. Så? Vi har väldigt välutbildade mekaniker och kundmottagare. Då är det dags äntligen nu då att fokusera på den riktiga huvudpersonen för kvällen, nämligen den här fantastiska skönheten bakom mig. Det är alltså en Porsche Taycan 4S Sport Turismo. Jens kommer in och kommer djupdyka med mig i detaljerna. Han har ju faktiskt provkört den här bilen. Nu är det ett par år sedan, men jag tycker en otroligt snygg färg på den i den filmen. Oh. Välkommen in! Hey. En gammal bekant här. Ja. Vänta, innan vi börjar. Coffee beige metallic. Just det, coffee beige. Ja, ni kommer se coffee-referenserna i filmen. Ja, det är lika mycket kaffe som Porsche nästan. Ja, precis. Nej, men den är jättehärlig. Så hur skulle du beskriva Porsche Taycan? Som en extremt kompetent bil. Ja, kort och gott. Kort och gott. Det stannar där. Håkan var lite inne på det, att det är ju en ren elbil nu. Då, ja. Man har försökt behålla Porsche-känslan. Ja. Vad tycker du? Du har sagt det till mig. Det är en elbil, men det är fortfarande en Porsche. Ja. Håller du med Håkan om det? Jag håller med. Ja. Det är liksom, hela grejen är att det ska vara en Porsche först, elbil sen. Ja. Liksom, det är inte, vissa bygger elbilar och de är skilda liksom från märkets övriga. Men man passar liksom på att göra något helt nytt. Exakt, men Taycan är en Porsche som är en elbil. Det är stort. Ja, men på tal om bagageutrymme så tycker jag att vi kan gå bak här och kika också. Ja, ja alltså det är ju väldigt djupt. Men ska vi hoppa in och sätta oss lite i förarmiljön där? Det tycker jag. Gud, som vanligt Jens, det här gick ju otroligt fort tycker jag. Men jag tror ska vi inte dra ut på ändå det lite? Ska vi ta ett varv runt bilen? Man är ju sugen på det faktiskt, men vi får det efteråt helt enkelt. Okay, men vi kan väl konstatera att det här är en fantastiskt härlig bil. Och vi tycker också att det har varit fantastiskt kul att få vara här på Porsche Center i Danderyd. Tusen tack för att ni har tittat ikväll. Det har varit jättekul att få göra det här. Och vi hoppas att ni också haft kul. Och så hoppas vi, vi hoppas att vi ses snart igen.